Ja. Du måste ju filma på mig på. Ser man det här? Nej, vänd den så ner och så. Jag har samma färger. Är du beredd? Ja. Gå och spisa med katt! Oj, nej! Vänta. Den här sitter inte ens fast. Jag blir skjut på den. Nu. Gå och spisa med katt! Han tar allt jag har.